Först har vi nämligen fått besök av en annan kär gäst som vi brukar ha på den här dagen. Henrik Fexeus. Hej. Välkommen. Tack. Det som du ska prata om idag, Ja. minne. Ja, och det är för att man säger till folk så här, minnet, och så blir alla, vad jobbigt. För alla tycker att de har väldigt dåliga minnen. Ja. Och det är lite sådär, för att de säger ju att vi kan minnas i snitt 5 till 9, eller mellan 5 och 9 saker i närminnet. Ett genomsnitt på 7 bitar information har vi i huvudet, sen börjar de trilla bort. Och det är inte så imponerande. Och det är därför vi behöver skriva inköpslistor och så vidare när vi går och behandlar, för vi glömmer de där grejerna. Ja. Men det är bara för att vi inte vet hur minnet funkar. Så jag tänkte lära ut ett litet minnestrick som man kan använda till vardagen. Men du säger att alla tycker att de är dåliga på... Ja. Är det så? Nej, men vi Peter har, tycker att han är fantastisk. vi har ett Ja. bra minne. Vi har ett bra minne, de flesta av oss. Men vi vet inte riktigt hur minnet funkar. Och då Okej. blir det svårt att använda det. Ja. Så, Men det är ju en klassiker det här med att man så här glömmer bort namn och ja, men till exempel. Eller? Du vad skönt att säga. Och han... Han är inte alls med. Ja, men det, kan ju vara, det måste väl de flesta känna igen sig. Jo, men och så är det ju. Och så blir man frustrerad och så blir det jobbigt. Men det behöver inte vara jobbigt. Det kan tvärtom vara lite roligt. Men bara för att visa hur det är för de allra flesta så träffade jag en tjej som heter Amanda som är som just alla flesta. Hon tycker jag har ingen bra minne. Och så skickade jag henne och handlar bara för att se hur mycket kommer hon ihåg om man bara säger gå och köp det här. Vi kan ta en liten titt på Amanda bara för att få en bäring på hur vi funkar normalt. Jag heter Amanda, 21 år gammal, bor i Vallentuna och jag har jättesvårt att minnas saker. Något speciellt? Datum, ansikten, namn. Okej. Hur är det med, om jag skulle läsa upp en inköpslista för dig på 10 saker, skicka iväg dig och gå och handla, hur många tror du skulle komma ihåg? 5 kanske? 5? Ja, tycker jag låter rimligt. Jag tänkte vi ska testa det. Ja, då kör vi. Det gör vi. Du ska nu gå och köpa pepparchips, marmelad, bananer, tops, en stekspade, kvarg, krossad tomat, toapapper, deo och en baguette. Pepparchips. I remember. Där! Här har vi pepparchips. Vad fan var det kvar nu då? So far, so good. Tops. Ja, vad är kvar nu då? Vad sa han? Pepparchips, bananer, tops och deo. Det här är intressant därför att pepparchips och bananer var väldigt tidigt på listan. Deo var på slutet. Ofta är det så att man kommer ihåg saker som är i början och slutet. Man kommer också ihåg väldigt specifika saker. Till exempel tops är kanske väldigt specifik. Alltså det är ju inte jättebra. Det är ju inte jättebra. Hur många Okej, kommer du ihåg? 4? Så hon är lite under genomsnittet. Aha. Men grejen är att det är när det handlar om så här random bitar information. Vår hjärna är jättebra att komma ihåg saker om de är meningsfulla, personliga och gärna lite extravaganta. Så tricket är bara att förvandla den här informationen om man ska gå och handla till just det. Och det går lika snabbt som att skriva en inköpslista. Så vad jag lärde Amanda på 20 minuter, det var paradoxalt nog ännu mer information. Så först fick hon lära sig 10 stycken ord som rimmar på siffrorna 1 till 10 för att hon skulle komma ihåg 10 saker. Och de här orden var inte vilka ord som helst utan det var ord som hon kunde skapa både en bild av och också en känsla av hur man interagerar med det. För ju mer sinnesintryck du kan få in i en fantasi, desto lättare att komma ihåg den. Så till exempel då var 1 spett, 2 tå, 3 b och så vidare. Så spett då var att hon fantiserade, hon körde in ett järnspett i någonting. 2 tå, att man slår i tån i någonting, hur det känns. Och det här tar, den första gången man gör det här så tar det kanske 10 minuter att göra det. Men du behöver bara göra det en gång i ditt liv. För sen sitter det här, du hör 1, du kommer omedelbart tänka på spett och då kommer du på känslan av att köra in det spettet i någonting. Här har vi den listan som du alltså lärde henne. Ja, och det här var den listan som Amanda fick. Och då ska man säga det också att det här kan ju vara olika för man kan ju hitta på egna om man tycker att mina ord är jättedåliga. Kan man ju ta i andra naturligtvis. Men det viktiga var bara att skapa bilder av det som är... Och en myra är ju inte så stor och spektakulär, men då kan man ha 1 miljon myror kanske som kommer översvämmandes. Ja, Peter, så viftar man. Ursäkta min idioti här, men de skulle ju handla pepparchips och deo och toapapper. Exakt, och jag kommer till det nu. För det här är minnesnyckeln, den här listan. Det är den minnesnyckeln som Amanda nu kommer med sig resten av sitt liv. När hon nu behöver komma ihåg en lista med saker och gå och handla, knyter hon ihop det med det här. Så att om det första hon ska köpa, om vi tar det du sa nu, deo och toapapper säger vi. Så 1 deo, men 1 är spett. Då tänker hon att hon kör in ett spett i en deo. 2 tå, vad är det jag slår i tån i? Toapapper. Och har man tränat på det här 10 minuter så går det lika snabbt att skapa de där bilderna som det faktiskt gör att skriva ner dem. Bonusen är att det känns extra roligt att göra det här om man håller hjärnan i trim.
Men det måste jag fråga dig om. För att, Det är okej. är det verkligen så, alltså hjälper det ens minne att man gör på det här sättet? Ja, därför det är så här hjärnan är byggd för att komma ihåg. Och på det här sättet, du kan komma ihåg hundratals, det finns de som kommer ihåg tusentals saker. Genom att just göra dem meningsfulla, blanda in sinnesintryck och att de handlar om dig. Och, så att när man är väldigt bra på de här första 10, då kan man göra 1-20. Absolut. Det finns andra minnessystem som tar det upp till 1000. Men det handlar alltid om att det ska bli personligt och förståeligt för din hjärna. Så att och det tar inte lång tid. Amanda som hade så otroligt dåligt minne, vi satt i 20 minuter, jag gick igenom det här. Och sen skickade jag henne och handla igen. Nu var hon väldigt snabb på att plocka upp det här. Men kolla vad som hände den här gången. Här kommer den nya inköpslistan. Lyssna noga. Ja. 1. Äpple. 2. Köttbullar. 3. Skinkost. 4. Ris. 5. Kaffe, gärna Blue Java. 6. Tvättmedel. 7. Plåster. 8. Sparris. 9. Specialflingor. Och 10. Rosa stearinljus. Ekologiska svenska köttbullar. Yes! Då ska vi ha 3B. Den var här. Så vi tar Uncle Ben's. Det är inte fyskam. Eller ska det vara vanligt pris? Kaffe. Zoegas. Var det disk eller tvättmedel? Kulörtvätt. Så. 7 plåster. Då tar vi den. Nu ska vi ha 8. Vad sa vi att det var? 8 var sparris. Specialflingor, vi kör naturella. Det var 9. Jo, men det här är så nära rosa vi kommer. Vi kör 4 stycken, så varför inte? Och det var sista. 10, klar. Sparris. Och så var det flingorna och till sista var de rosa ljusen. Så alla 10. De hette cerise, men jag tyckte det var rosa. Jag håller med om att det är rosa. Så för ungefär 20 minuter sedan stod du och jag här och jag sa att vad säger du om att komma ihåg 10 grejer och du sa inte en chans. Hur känns det här då? Jag trodde aldrig på det här. Hon klarade alla 10. Hon klarade alla 10. Så, och det är roligt att göra det här. Och hon sa även själv efteråt, jag vet inte om jag får säga det, men jag känner mig lite bra. Så det här är ett ganska härligt sätt att hålla hjärnan lite i trim och använda de förmågor som jag ändå har. Men förutom att det är lite kul, alltså finns det en vinning i det på sikt att man håller hjärnan i trim? Jo, men det gör det ju naturligtvis. För att varje gång som du anstränger hjärnan lite så... Dålig metafor kanske, men så smörjer du ju hjärnan. Varje gång du använder den så håller du den igång. Och det är ju väldigt, väldigt viktigt att göra det naturligtvis. Man brukar ju säga att när man blir lite äldre så blir hjärnan seg och säger nej, men det är kanske inte riktigt nödvändigtvis att det är så. Däremot är det så att vi tänker alltid samma tankar och ja, det blir tråkigt. Så det är väldigt, väldigt bra att använda hjärnan så mycket det går. Ska vi kolla en gång till på Henriks lista som handlar upp tidigare, den med 10 punkter. Och då frågar jag dig också, Henrik, måste man börja med 10 eller kan man börja med typ 2? Nej, men börja med 2 om du vill, men 10 är så lätt. Varför inte börja med 20-30? Men det viktiga är bara att man förstår att om man själv tycker att men jag har något mycket bättre på 5, ta det då istället. Det är alltid det som dyker upp i ditt egen hjärna som är det bästa. Men på mig då säger B, då tänker jag att jag knäpper händerna för att jag ber. 4 myra, då står jag i ett hav av myror som väller fram. Hem, då ser jag en stuga i skogen. Kex, jag äter kex så det sprutar kexsmulor och så vidare. Så att skapa bilder av det, det är det enda viktiga. Bra, tycker jag. Så imorgon behöver du inte de här. Nej, det var ju häftigt. Antingen är det du som kommer hit eller Grotesco-gänget och äter upp dem. Ja. Vi kan testa dig sen. Lite grann på den här tekniken. Vi kan prata om det på utvärderingsmötet efter. Tack så mycket för idag.